Välkomna. Kul att det är så många här också. Ja, välkomna. Välkomna till mitt gymnasiebildes konsert. Ja, jag har tonsatt dikter av min gamla morfar, Carl Gustav Hillenberg, som jag nu kommer framföra. Varvat med några dikter också, som kommer läsas upp. Så jag vill att jag alla hjärtligt välkomna en gång, och så kör vi igång. Som i en vattendroppe rymder och solblänk inneslutet i tystnaden. Om en sekund skulle frigöras allt som är skrivet i partituret, händerna redo och ögat och tystnaden. Örsnibben, hårslingan, hela det unga ansiktet. Tystnaden innan musiken börjar. Vi ska tala om vägen och landskapet. Och när orden tar slut ska vi tro att vi sänder signaler genom de valnande fingrarna. Och sen ska vi stå där. Smärtans grimage, våra hjälplösa åtbörder, och du ska vara dig själv fast en tyngdlös. Fladdrande, upprorisk, äntligen osårbar. Thank you.
Vi är snäckor. De en gosse samlar på stranden. Vi är bjärta och underligt formade. Stranden är inte vårt hem. Vi liknar inte varandra och är mest ingenting värda. Så sällsamt att just i vårt inre rusar det eviga havet. Ska mitt verk bebo.
Allt som var mitt har jag övergett. Ingen ska torka min pannas svett. Stor min oro och snart är jag mörk. Mitt verk lever för din skull. Sorglöst blå är himlen ovanför.
ur en dagbok. Ni är inte jag har kär, men allt det svåra som du bär. Ditt hjärtas stora vilsenhet, din bittra hunger är mig kär. Jag ville ge din sorg till dräkt, de höga ord av stjärnors släkt, som skapar sång av gråt och kraft av det som varit byt och bräckt. Men bara den som har dig kär vet vägen till din själ och bär så underfulla gåvor fram. Han ensam, han som har dig kär. Och allt vi ägde här har gått som mull för vind, förrän du förstått all sång som okänt sökt din sorg och svävat kring dig och för gott. Snart är den svåra stunden här och det finns ingen väg som bär. Min vilsna kärleksord till dig som inte är mig kär. Thank you.
Låt vår lampas olja brinna när du dömer världen vid. Låt oss rätta vägen finna detta korta vandringstid. Att vi genom sorgens val till din ljusa fröjdesal och vårt rätta hem.